I veckans Sparpodden är vi kvar i Göteborg. Vi träffar nämligen Volvo Cars. Det här bolaget känner ni alla till. Men hur är framtiden egentligen? Elbilsatsningen, kinesiska ägarna. Vad är det som kommer hända med tillväxten, vinsten? Det får ni reda på i detta avsnitt. Jag säger Johan Ekdahl, varmt välkommen hit. Tack så mycket. Och när jag säger välkommen hit, det är egentligen jag som är hos er. Ja, det stämmer. Exakt. Och vi har precis varit och kollat här. Fabriken har vi sett från distans i alla fall. På avstånd i alla fall, ja, precis. Hur mycket tillverkas här? Det tillverkas någonstans mellan 250 000 och 300 000 bilar om året i Göteborg ungefär. Det är bara den största fabrik i antal bilar. Och his pitch är vad jag brukar be företagen jag hälsar på. Eller som hälsar på mig. Men det är helt onödigt i det här fallet. Berätta istället om du är CFO. Ja. Du har varit med i Volvo när ni gick från... ni har varit uppköpt av Geely, IPO. Och resan hit till idag. Hur har det gått? Ja, jag var inte med. Jag började på Volvo för 8,5 år sedan ungefär. Jag har varit här sedan 2015 i diverse olika finansroller. Sen har jag varit CFO sedan sommaren 2022. Så jag var inte med under uppköpet från Geely som ju var 2010 då. Men jag menar, vi har ju en lång historia. Vi har firat snart 100-årsjubileum 2027. Och var ju under väldigt många år en del, ett dotterbolag eller en division i AB Volvo fram till 99 när AB Volvo sålde Volvo personvagnar eller Volvo Cars till Ford. Och sen var det en del av Ford-koncern under knappt 10 år innan Geely köpte av 2010 då. Och det har ju varit, jag har ju varit med sedan 2015, men det har ju varit verkligen en fantastisk resa de senaste 10-15 åren. Så oerhört mycket större vi är idag än vad vi var då. Vi är Sveriges näst största bolag och har haft en fantastisk tillväxt under väldigt många år. Så att det har varit en fantastisk resa under de här senaste åren under Geelys ägande. Och även då med att vi till slut blev också ett noterat bolag i Stockholmsbörsen 2021. Vilket jag tycker är en otroligt viktig milstolpe. Jag tycker Volvo Cars, som det bolag vi är, en viktig del av svensk industri och Sveriges näst största bolag, och med den historia vi har, självklart ska vara ett noterat bolag i Sverige. Nu har jag, en gång i tiden så jobbade jag på Nordic Asia, ett svensk-kinesiskt investmentbolag, och då var Geely ett av casen de hade i investmentbolaget. Och tanken där var ju att Geely, de bygger en plattform som de för ut till alla sina bilar, och Volvo inkluderat, att de har synergier av ett innehav, till exempel Volvo och så. Hur är samarbetet med till exempel Geely? Samarbetet med Geely är alldeles utmärkt och det finns gott om synergier. Vi har ju naturligtvis också en stor egen utvecklingsverksamhet och utvecklar plattformar och bilar till största delen så att säga in-house inom Volvo Cars. Men vi har också som en del i det här större ekosystemet absolut synergi tillsammans med Geely. Om jag tar den nya lilla SUV:en vi lanserar nu precis nu börjar tillverkas och kommer att börja levereras redan i år och stora volymer 2024 EX30 som är ett bra exempel på det, där vi har en mindre bil som vi inte hade fått ut så snabbt på marknaden om vi inte hade varit, för att i det fallet är den plattformen och arkitekturen är ändå en del i samarbetet med Geely. Så att det finns absolut synergier med Geely, samtidigt som vi också givetvis fokuserar mycket på att vi i första hand utvecklar och våra bilar inom Volvo-koncernen. Du har ju en bakgrund som revisor bland annat i massa år i EY. Det har jag haft innan Volvo, ja. Precis. Det stämmer. Och då ska vi prata lite i rapporten. Och det var ju en klar förbättring när det kommer till lönsamhet i senaste kvartalet. Främsta orsakerna? Främsta orsakerna är några stycken. Dels efter några år av produktionsproblem baserat på först covid, men sen framförallt bristen på halvledare eller semiconductors globalt, som gjorde att vi har ju så att säga tappat volymer mot vad vi hade velat vara någonstans under 2021 och framförallt kanske 2022. Så nu ser vi en mycket mycket bättre situation vad gäller hela leverantörskedjan, vilket gör att vi i princip har en normaliserad produktion.
och mot att då vi fortfarande dessutom har god efterfrågan på våra produkter, så ser vi att det är ju en har gjort att vi har en stark tillväxt. Jag tror vi har växt år över år nu 13-14 månader i rad. Så det är naturligtvis en viktig aspekt att vi växer i volymer. Sen ser vi också att vi har lägre kostnader. Vi har råmaterialpriser som har gått ner. Litium inte minst på våra elbilar och batterier, men även generellt. Vi ser att även på kostnadssidan, de leverantörsproblem vi har haft under 2021 och 2022 med höga kostnader för semiconductors och för andra komponenter minskar. Vi ser också där en normalisering, lägre fraktkostnader. Så att man kan säga en kombination av en kraftigt förbättrad produktionssituation och en lägre kostnadsnivå. Men om jag backar då till, så här, lönsamhet gillar man ju såklart. Och så. Sen är det någon kostnad som kanske är nödvändigt ont, forskning och utveckling. Hur ser ni på det, för att det är väl viktigt för framtiden? Det är väl jättemycket som satsas där för att så hård konkurrens? Så är det. Vi är i en period av generellt höga investeringar. Dels i utvecklingen av våra kommande bilar, kommande nya generationer av plattformar. Hela utvecklingen av nya elektriska bilar. Vi är ju verkligen i en kraftig transformation mot elektrifiering. Vi investerar också i annat, jag menar även i vårt fabrikssystem. Vi har bildat ett joint venture tillsammans med Northvolt. Det är batterifabriken. Batterifabrik i Göteborg som kommer gå i produktion 2026. Vi har en ny fabrik vi investerar i Košice i Slovakien som kommer också att gå i produktion 2026. Och naturligtvis då, vi håller precis nu med färdigställer. EX30 kommer ut nu. EX90, den nya stora SUV:en, går i produktion första halvåret 2024. Och sen kommer vi komma med minst en ny elbil varje år fram emot och förbi mitten av decenniet. Så att vi investerar väldigt mycket i både underliggande arkitektur och plattformar för bilar och ett antal nya bilmodeller. Och det måste vi göra. Det är självklart så. Vi har höga ambitioner både vad gäller tillväxt och elektrifiering, så att det kräver också investeringar. Jag har ju däremot en liten fördom om Sverige och svenska industribolag som säger att vi är i världsklass på att när det kommer till industri och högteknik och så vidare. Hur mycket samarbeten har ni med? ABB måste ju ni ha säkert samarbete med och många andra industribolag. Vi har naturligtvis samarbete med många olika partners både vad gäller både i Sverige och utomlands. Vi är ett globalt företag. Merparten och den stora delen av vår produktutveckling ligger fortfarande i Sverige. Men vi har även naturligtvis verksamhet i många länder, inklusive produktutveckling, bland annat i Kina och i andra delar av världen. Men självklart har vi har ju samarbete med en mängd olika partners givetvis. Och då tänkte jag att vi pratar lite försäljning och tillväxt där. Så i Europa och USA går det rätt bra. Men svagare tillväxt i Kina, vad beror det på? Vad finns Kina? Som jag sa, vi är tillbaka på en normaliserad produktionssituation. Så vi har haft en god tillväxt de senaste åren. År över år har vi växt mer i Europa och USA än vi gjort i Kina. Vi har en stark ställning. Kina har haft det under många år. Vad gäller tillväxten på elbilar i Kina kan man säga att det är ju en väldigt konkurrensutsatt marknad just nu. Det är väldigt många nya kinesiska märken och så vidare som typiskt sett på lägre prisnivåer, men som gör att det är väldigt en lite turbulent marknad just nu. Vi kommer inte gå med i någon form av, kalla det priskrig, för att kortsiktigt öka volymerna på elbilar i Kina exempelvis. Utan vi kommer komma med ett antal fantastiska produkter under de närmaste åren. Jag är helt säker på att vi kommer vara väldigt konkurrenskraftiga även i Kina. Men jag tror att tillväxten på framförallt elbilar kommer komma ännu snabbare för oss och gör så i Europa till exempel än vad den, Kina kanske kommer något senare. Men jag ser framför oss att vi kommer ha jättebra produkter även för den kinesiska marknaden här framgent. Och så här brukar jag göra. Jag brukar samla in tittarfrågor från er tittare då på Nordnet Ara på Twitter. Och då ska vi börja ta lite tittarfrågor.
Och den första frågan jag tar är från Mikael Persson. Tror det är från Unga Aktiespararna i Växjö som han är med. Och då undrar han om konkurrenssituationen med till exempel BYD, som är den här kinesiska tillverkaren, som framförallt i min bild satsar på budget. Ja, jag tror att vi befinner oss idag i premiumsegmentet. Och vi ska göra det även framgent. Och jag tror att en hel del av den konkurrens, än så länge framförallt i Kina, men ett antal av de här nya kinesiska företagen kommer säkert bli framgångsrika i även internationellt. Det kommer bli en konsolidering, tror jag, i den marknaden i Kina också. För det finns en väldigt, väldigt många olika nya startups. Många av dem tjänar inga pengar, så att jag tror att det kommer bli en konsolidering under en tid. Men vissa kommer garanterat bli framgångsrika även internationellt. Men jag ser också som att det handlar nog mer om, kallar det, massmarknadsbilar. Vi är och ska vara i premiumsegmentet. Jag tror att det kommer att ske en segmentisering där också, där det kommer utvecklas ett premiumsegment även för elbilar. Och de värden som vi säljer våra bilar på idag, säkerhet, hållbarhet, pålitlighet, design, de kommer vi naturligtvis vara en viktig faktor även i den elektrifierade världen, är jag helt övertygad om. Du har nämnt massa faktorer, men det jag kanske känner är främst för Volvo är ju liksom säkerheten. Vad är det som är nytt på säkerhet? För nu, så här, airbags, bilbälte, de bitarna är jätteviktiga. Men den biten, vad mer finns det som ni kan göra? Det finns ju... Ja, ja, men det är precis som du säger. Det du pratar om, det är ju, kallar det, passiv säkerhet. Alltså airbags och bälten och ja, så vidare. Konstruktionen av bilen. Medan nu är det naturligtvis så att vi ligger ju redan i framkant och kommer att göra det även framgent när det gäller mer, och då pratar vi mer aktiv säkerhet. Det vill säga, istället för att skydda föraren vid en eventuell olycka, att försöka undvika att olyckan överhuvudtaget händer. Och då är det ju diverse, alltså det som kallas för olika förarsupportsystem. Det handlar om, ta till exemplet EX90 nu som kommer i första halvan 2024, som har LiDAR, ljusradar, som alltså kan se 250 meter framåt i absolut mörker, eventuella hinder på vägen och så vidare, för att då kunna undvika att olyckan överhuvudtaget sker, tillsammans med diverse andra system som hjälper föraren att upptäcka olika former av hinder eller potentiellt farliga situationer. Så att det är mycket handlar om utveckling nu, snarare om aktiv säkerhet än den klassiska, kanske, som är mer vad som händer när en olycka händer. Men då blir jag nyfiken på, för ja, allt det här är ju bra, det är ett steg, mer säkerhet, men vid någon grad, så hur mycket ansvar kan en förare skjuta upp till bilen? Om jag somnar och bilen tar över, det är ju klart det är bra för säkerheten, men vid vilken grad kan jag liksom sluta köra? Nej, alltså jag tror att det här kommer ju ske gradvis och vi det är så, alltså idag om du köper en bil, även en EX90, så är det ju framförallt olika former av supportsystem för föraren. Det kan vara allting om bil, liksom vad som händer beroende på förarens beteende eller upptäcka hinder på vägen och så vidare. Autonom körning i form av liksom händerna, du behöver inte längre ha händerna på ratten, eller du kan liksom läsa tidningen. Det tror jag är längre fram. Det finns, alltså bilarna som sådana kommer vara förberedda för i princip full autonom körning rent hårdvarumässigt och så vidare. Men jag tror att den utvecklingen, det är viktigt att ta med sig. Dels är det ju en komplexitet i form av en regulatorisk utveckling, var och hur och när och vilka länder och så vidare man får köra eller kommer att få göra det på liksom allmän väg. Sen är det ju också för oss där säkerheten verkligen är i vårt DNA, alltså att innan vi låter, och nu är jag med liksom in i framtiden, men innan man liksom låter bilen ta över helt, så måste man ju veta att det faktiskt fungerar på ett bra sätt, att bilen kan ta rätt beslut vid rätt tillfällen och att inte det risken är för stor. Så att jag tror att det kommer komma gradvis, men jag tror att initialt nu kortsiktigt så handlar det mer om mer och mer avancerade supportsystem för föraren, inte fullständigt autonoma bilar. Till exempel
Ark Innovation som investerar i massa olika typer av techbolag och så. De har ju förutspått att Tesla kommer ha förarlösa taxibilar rätt snart, inom en väldigt snar framtid. Jag är lite mer tveksam till de prognoserna. Hur långt fram tror du det handlar om? Jag tror att tekniskt så kan det, utan att liksom kommentera kanske på specifika märken, men rent tekniskt så kommer det kunna finnas förlösa bilar ganska snart. Det handlar väl snarare om dels, som jag sa, bedömning av hur man hanterar de risker eller de potentiella problem som finns, ansvarsfrågor och så vidare. Sen tror jag säkert också att initialt så kan jag föreställa mig att det kommer kanske mer på specifik typ av tillämpning på specifikt, vad vet jag, avgränsade områden eller delar av städer eller, ja, och så vidare. Men jag tror att det är fortfarande en bit in i framtiden innan det är liksom stora volymer av förelösa bilar på allmän väg. Det tror jag det är en bit kvar. Det är inte i första hand bara en fråga om att det finns tekniska lösningar, utan det är både riskfrågor, regulatoriska frågor och så vidare som kommer behöva hanteras. Men tekniken går fort framåt. Vi har fått en till tittarfråga från IB Investor som undrar varför ni tar bort ICE-bilar, alltså förbränningsmotorbilar. Nu pratar vi bensin, diesel. Varför hela vägen till elbilar på en gång? Det är viktigt att med sig. Det är ju inte hela vägen till elbilar på en gång, utan vi har dels har vi avyttrat vår utveckling och tillverkning av bensin- och dieselmotorer till Orobay, som är ett bolag som bland annat Geely äger då, vilket är bra, för att då kan vi fokusera våra utvecklingsresurser helt och hållet på utveckling av elbilar, som vi liksom är helt övertygade är framtiden och det är det som är vår strategi. Sen kommer vi naturligtvis under ett antal år, vi har sagt att vi ska vara 50% elektrifierade vid mitten av decenniet, och 25-26, och det kommer vi vara. Jag menar, de nya bilarna som kommer nu, EX30, EX90 och sen ytterligare ett antal bilar närmsta åren, kommer ju bara där den stora tillväxten finns. Så att vi kommer absolut vara 50% elektrifierade vid mitten av det här decenniet. Det går olika fort i olika delar av världen. Det är olika delar inom olika länder också. För att det är klart att det finns... Så här i Sverige, landsbygd, innerstad? Ja, alltså det handlar ju om hur användningen av bilarna, infrastruktur för laddning, går olika fort i utbyggnad i olika delar av världen och i olika delar av länder. Och om man kör väldigt mycket långa sträckor fortfarande i vissa delar, så kan det vara praktiskt att kunna ha en bensinmotor också, medan hybriderna blir bättre och bättre och batteri som räckvidden blir bättre och bättre, vilket innebär att de flesta idag kan använda en hybrid och pendla helt och hållet på el. Så jag tror att det är en väldigt bra brygga till elektrifiering för väldigt många. Men du säger brygga, för ni tror inte att det kommer bestå? Att det behovet kommer bestå? Jag tror att det kommer finnas hybrider och bensinbilar i den totala marknaden längre än fram till 2030. Jag tror däremot att elbilstillväxten och andelen av den totala bilförsäljningen som är elbilar efter 2030 kommer vara väldigt hög. Och det innebär att vi kommer att kunna uppnå vårt mål om att vara helt elektrifierade 2030 utan problem. Jag tror att det är viktigt för ett bolag som oss också att vara tydliga med vår strategi och följa den, för att vi... Och vi har, i och med också att vi har avyttrat utveckling och tillverkning av bensinmotorer, så kan vi också fokusera all vår produktutveckling på att säkra att vi får fram rätt produkter vad gäller elbilar fram där. Jag tror att, så att jag är helt säker på att det är rätt strategi, men under ett antal år så kommer naturligtvis det vara en viktig, att vi har fortfarande kvar en attraktiv portfölj av andra bilar också. Superspännande podd, och här kommer lite reklam, men spola inte förbi, för det här kan vara din chans att bli private banking-kund hos Nordnet. Ja, egentligen har det inte så mycket att göra med chans, men det du behöver göra är att samla 2,5 miljoner kronor i samlat kapital hos oss på Nordnet. Här ingår tjänstepension, så det är lättare om du till exempel flyttar tjänstepensionen till Nordnet ihop med lite andra sparande. Och varför ska du göra detta? Jo, för att det är massa fördelar av att vara private banking-kund, kostar inget extra. Så låt oss gå igenom tre fördelar med att vara private banking-kund på Nordnet.
Nummer ett, förmånliga rabatter och villkor för courtage och utlåningsräntor. Även specialränta på ISK kapitalförsäkring. Utöver detta har vi ett jättebra sparkonto. Här kan du ha dina pengar och få bra ränta medan du funderar på vilken aktie eller fond du ska köpa härnäst. Dessutom fria och snabba uttag. Nummer två, snabb service. Du kommer få ett eget nummer till vårt mäklar- och serviceteam. Och där kommer du kunna ställa frågor om pension, specifika investeringsmöjligheter eller andra börsfrågor. Och målet är att vi ska kunna svara dig inom 30 sekunder. Otroligt va? Nummer tre, hjälp vid orderläggning. Behöver du hjälp att köpa och sälja stora poster via algoritmer, dark pools eller blocks? Då kan vi hjälpa dig och det här är en service normalt bara professionella och institutionella investerare har. Men vi ger detta till alla våra private banking-kunder som vill. Vill du bli private banking-kund, gå in på norden.se/pb för att anmäla intresse. Sen kommer någon i vårt private banking-team att ringa upp dig för att hjälpa dig med det praktiska. Kom ihåg att finansiella instrument kan både öka och minska i värde. Det är ingen garanti att du får tillbaka dina pengar du investerat. Och vi har nämnt sparkonto och investeringssparkonto. Självklart har båda statlig insättningsgaranti här på Nordnet. Tillbaks i podden. Nu kommer lite kortsvarsfrågor. Så korta svar. Vissa svåra, vissa tuffa. Men vi kör. Är det sant eller falskt? Ja. Ni är avundsjuka på Tesla. De får all uppmärksamhet. Sant Nej. Eller falskt? Falskt. Ni är mer och mer besvärade av Polestar-investeringen för den tyngre resultaten. Falskt. Billigaste elbilen nu är ju EX30, runt 429 000 kronor. Om 5 år, vilken kommer att vara er billigaste elbil? Vad kommer kunna kosta? Det vet jag inte, eller det kan jag inte diskutera framtida bilmodeller. Det som är viktigt med EX30 för oss tycker jag är dels att vi går in i ett nytt segment. En mindre SUV, lägre prisnivå som gör att vi kommer kunna nå nya demografier. Förhoppningsvis yngre människor. Kanske även äldre människor, säg före och efter man behöver en familjebil. Kanske folk som vill ha en andra bil för att pendla med och så vidare. Så jag tror att vi kommer att nå ett nytt segment som kommer att vara en viktig del i vår tillväxt. Och den är attraktivt prissatt. Och sen exakt vilka segment och liksom detaljer kring var vi kommer befinna oss om 5 år och hur exakt den portföljen ser ut är. Jag kan uttala mig om bilar vi har avslöjat, men inte vad vi har exakt i våran pipeline. Men har ni någon form av tanke på att så här, okej, vi vill ha flera segment och nu är det svårt för, jag menar, 429 000 kronor är ganska mycket för en singelperson som jag, eller så. Att det finns en motsvarighet till kanske 300 000 kronor och sånt där. Dels är det ju så att bilen kommer ju också att erbjudas på prenumeration eller subscription, vilket innebär att det kan vara ett bra alternativ om man har så att säga möjlighet att betala per månad men inte vill köpa bilen, tycker den är för dyr. Vilket jag tror också kan tilltala en yngre demografi. Sen tror jag att vi har ju som jag sa för avsikt att befinna oss i premiumsegmentet. Vi har inte för avsikt. EX30 är en premiumprodukt, en Volvo SUV. I ett mindre segment, något lägre pris än de större bilarna, men vi har inte som strategi att så här, konkurrera med massmarknadssegmentet i det avseendet, vare sig vad gäller liksom, volym eller pris. Jag tror också sen kommer vi, jag menar, våra nya generationer plattformar längre fram kommer också ha en större flexibilitet åt båda håll, det vill säga att vi kommer på samma arkitektur kunna tillverka bilar en ganska stor range storleksmässigt, men exakt vad det innebär i framtida produkter, det får ni se när de kommer. Får vi se. Right. Men då, jag tycker det är väldigt tydligt att ni har valt det här segmentet, inte hyperpremium, men premium för medelklassen, det segmentet, och kör på det. Vilka bilar kör du själv? Jag har en XC60 hybrid T8 och faktiskt en Polestar 2 från vårat joint venture. Och det är avsnittet innan så träffade jag Erik Selin och han var ju nyfiken på just investeringen i Polestar. Ja, hur ser du på den? Alltså,
Ja, men så här, Polestar är ju fortfarande ganska mycket en startup. Å andra sidan, till skillnad från många andra elbils-startup, så har de kanske 100 000 bilar faktiskt ute på gatorna. Så de har ju en bevisat att det finns en efterfrågan för deras produkter. De kommer med ett par fantastiskt fina nya bilar nu redan under 2024, Polestar 3 och Polestar 4, som jag tror kommer ta dem till en ny nivå, både volymmässigt och marginalmässigt. Och det, de gör förluster 2023, men det har också varit en del i planen långsiktigt. Det vill säga att de är på sin resa fram emot att vara... Nu hade de ju sin sån här Q3-redovisning i veckan, där det tydligt framgår att målsättningen är att de ska vara break-even 2025. De ska och liksom ha en plan för sin finansiering fram tills dess. Så att jag ser framför mig att Polestar är ett viktigt innehav för oss. Och jag är helt säker på att de med sina nya produkter kommer att lyckas med det och kommer vara framgångsrika. Det är också viktigt att vi har även industriella synergier med Polestar. Vi delar arkitektur, till exempel EX90 och Polestar 3 har samma plattform, den av oss nya utvecklade elektriska plattformen, vilket gör att vi delar kostnader för den utvecklingen. Vi tillverkar deras bilar, Polestar 2 och Polestar 3, i våra fabriker. Det ger oss ett marginaltillskott, och det också gör att de har möjlighet att verka i det skede där de är, vara inte ha egna fabriker och vara mer, så kallade asset light, som ett bra svenskt uttryck. Men jag tror att det finns också synergi mellan oss och Polestar, att i den resan de är, så är de, jag tycker att med de nya produkterna som kommer nu, att de är on track för att bli framgångsrika framgent. Så att jag är full av tillförsikt. Full av tillförsikt. Mm. Och om man tar just till exempel Polestar, vad hade hindrat er från att på egen hand göra det de gör? Alltså, ni har ju fabriken, ni har ju utveckling, ni har ju flera segment ni ska in på. Ja, men jag tror samtidigt att vi är lite olika som bolag, vilka kunder vi tilltalar och vilka kunder vi vill tilltala. Så jag säger att vi vänder oss delvis mot olika kundgrupper. Polestar är lite mer, kallar det, progressiva, lite sportigare, lite mer på det sättet, medan vi är mer ett familjebil, vill jag säga. Ja, premium, fast med liksom mer mot kanske, som du säger, familjebil, säkerhet, sustainability och så vidare. Jag tror att vi tilltalar lite grann olika kundgrupper, så att, och det är ju det som är lite tanken, att förhoppningsvis att 1+1 blir lite mer än 2, så att det är väl idén, så att säga. Om man går in på just den segmentet ni har valt, premiumen för medelklassen liksom, så det är inte high end Rolls Royce liksom, utan det finns det. Men det är premium, ja. Det är ju inte i lyxsegmentet, exakt, om man ser det så, exakt. utan det är väl en korrekt. Men där har ni ju en hel del konkurrens också. Budget finns ju också en massa konkurrens. Det har vi konstaterat. Kina är ju liksom ett bra exempel på när det sker. Men det är inte fritt. Och jag vet, Toyotas liksom Lexus-verksamhet är till exempel en sån. Och Mercedes kan man väl säga är där. Och hur ska ni stå ut mot dem? Ni har ju konkurrerat med dem ganska länge. Men ja, nu kommer Tesla in också. Ja. Det är ju, alltså bilindustrin är ju en väldigt konkurrensutsatt bransch, lite grann, oavsett var man befinner sig. Men jag tror att det är viktigt att man är tydlig med och att man har en tydlig strategi var man vill befinna sig. Jag ser det så här, att tittar man på den resan vi har gjort under de senaste 10 åren, hur mycket vi har växt och hur mycket mer lönsamma vi är idag jämfört med vad vi var 10-15 år sedan. Så ser jag att det faktum att vi har lyckats lyfta märket verkligen till att bli ett premiummärke har gjort också att vi har haft en tillväxt och en lönsamhetsutveckling som vi inte hade haft annars, vilket jag tycker är en viktig aspekt på att visa att vi har haft haft rätt strategi. Jag tror också att när vi nu går in i en värld av elektrifiering, jag tror att det är där tillväxten finns, så ser jag också att vad vi har, de värden vi säljer bilar på, som vi sa, hållbarhet, säkerhet, skandinavisk design, liksom den upplevelsen av bilen, det har vi haft tidigare och det kommer vi kunna ha även framgent i en värld av elektrifiering. Därför att
de värdena som man köper en Volvo på kommer inte bara försvinna på grund av att det är en elmotor istället för en bensinmotor. Däremot, med elektrifiering så kommer också en del andra aspekter. Det som man, alltså performance eller vad ska man säga, alltså det kommer lite grann gratis, alltså vridmoment och acceleration och den elmotorer är, jag menar EX30, den versionen med dubbla motorer gör 0-100 på 3,6 sekunder. Det är ju som en, i den gamla världen, som en sportbil. Men var det kanske ni eller någon annan som sa att det viktigaste är 0-100 utan det är 100-0? Där är vi också i absolut världsklass, kan jag lova dig. Nej, men det jag menar är att jag tror att de företag som tidigare kanske har haft mer den delen som sin främsta säljargument, att du har den bästa V6-motorn och du har acceleration och du har liksom det här, en sportig bil att köra, det får du lite grann gratis i elbilarna, vilket innebär att jag tror att de kan ha svårare kanske hitta sin nya identitet i den här världen av elektrifiering. Vi fortsätter att vara tydliga med de värdena vilka vi vill sälja bilar på, och så får vi det andra också lite grann på köpet. Så jag ser framför mig att vi är väldigt väl positionerade i den här elektrifieringsutvecklingen. Plus att vi också har en bra fortsatt portfölj av hybrider och andra bilar under de år där vi liksom, och så kan vi vara, vi är lite mindre än vissa av de andra, vi kan vara lite mer flexibla i och resan fram till de 100% elektriska bilarna efter 2030. Men om vi ska ta, vi har pratat lite Kina, vi har pratat Sverige en del. Jim Rowan har varit i Financial Times och hintat om expansion i USA till exempel. Hur är möjligheterna för den amerikanska marknaden? Jag ser att vi har utmärkta möjligheter på den amerikanska marknaden. Vi är starka på den amerikanska marknaden och vi växer. Vi ser också att elektrifieringen kommer starkt i många delar av USA. Det skiljer sig fortfarande lite grann mellan, kalla det, kusterna och delar av inlandet. Men antalet elbilar ökar kraftigt i USA. Vi kommer ju också att till exempel EX90, då, den som går i produktion under första halvåret 2024, kommer ju börja produceras i vår fabrik i Charleston i USA, som kommer därmed öka sina volymer kraftigt. Även Polestar 3 som vi tillverkar åt dem kommer tillverkas i Charleston. Så vi har ju en strategi långsiktigt som är i så stor utsträckning som möjligt att producera bilarna där vi säljer dem. Och vi har också nu sagt att vi kommer förutom i Kina även 2025 tillverka EX30 i Europa i vår fabrik i Gent. Och vi ser ju kontinuerligt över vårat liksom industriella system, men jag kan inte kommentera på några andra planer specifikt, utan vi, Charleston ökar antalet volym i och med framförallt EX90 och så vidare, men så får vi se. Okej, okay. Och när det kommer till USA så finns det ju framförallt en elbilstillverkare som typ alla har pratat om. På kortfrågan svarar att du inte är avundsjuk på Tesla, men hur förhåller ni er till dem? Så jag tror att man förhåller sig till konkurrensen rent generellt. Jag tror att vi är tydliga med vår strategi. Vi har för avsikt att vara premium. Vi kommer inte åka med i kortsiktiga priskrig för att öka volymen kortsiktigt på bekostnad av lönsamhet. Jag ska inte kommentera för mycket konkurrenterna. Tesla har ju sänkt priserna, går uppenbarligen mot en väldigt tydlig volymstrategi just nu, vilket inte är det vi gör. Sen måste vi naturligtvis förhålla oss till all konkurrens när vi verkar i en konkurrensutsatt marknad, men jag ser fortfarande att vi har lyckats hålla uppe en hälsosam prissättning så här långt. Vi har den högsta elbilsandelen av alla kallade traditionella biltillverkare. Vi har, kommer att ligga någonstans kanske på 17% eller något sånt där för hela året 2023. Och det trots att vi så att säga fortfarande bara har två bilar, XC40 och C40. Nu kommer EX30 in med stora volymer redan från Q1 2024. Vi kommer in med EX90 under första halvåret 2024 och sen ytterligare modeller
varje år framåt mitten på decenniet. Så jag tror att vi visar att vi har ett starkt varumärke. Vi har, har en tillväxt med bibehållen lönsamhet. Och det är det som är vår strategi. Inte att, så att säga, försöka bara följa med andra och börja fokusera mer på volym på bekostnad av lönsamheten. När jag kikar på bilar, och det gör jag utan att jag egentligen har möjlighet att köpa en bil just nu, men jag är för nyfiken, då är batteriet ganska viktigt, om det är en elbil. Så är det. Ni har ju joint venture med Northvolt, ja, med en batterifabrik. Ge oss en uppdatering först, hur det går. Det går bra, det går helt enligt plan. Den är tanken att den ska vara i... produktion ska starta 2026. Vi har också ett joint venture, det är faktiskt två joint venture. Vi har ett även på forskning och utveckling tillsammans med Northvolt för att liksom själva bli bättre och lära oss mer om batteriteknik och batterikemi och liksom utveckling av batterier. Så det är en viktig del. Sen kommer vi ju inte, det kommer inte vara den som står för alla våra batterier i vår produktion, säg 2026 och framåt, utan vi kommer ha dels den produktion tillsammans med Northvolt. Innan dess har vi även ett avtal där vi kommer köpa batteri från Northvolt. Och sen jobbar vi med ett antal andra partners globalt också för att säkerställa tillgång på batterier när volymerna av elbilar ökar kraftigt under andra delen av det här decenniet. Så det är en hyfsat diversifierad strategi, men där Northvolt och den så att säga, utvecklingen tillsammans med dem är naturligtvis en väldigt viktig byggsten. En sak när det kommer till batterier är att det krävs metaller, komponenter, generellt i en elbil. Och vi har ju haft en komponentbrist tidigare som vi kommit ur. Vad gör ni för att säkerställa att det inte sker igen? Alltså, fabriken är klar, ni drar igång produktionen och sen så saknas det komponenter. Det måste vara otroligt frustrerande ifall det skulle ske. Det har naturligtvis varit frustrerande under en period där det fanns en komponentbrist som gjorde att vi kunde inte liksom tillverka många bilar nog för att tillgodose efterfrågan. Det är klart att det kan vara frustrerande. Jag tror att tittar vi framgent så är det klart att vi jobbar med massa olika saker. Dels handlar det, som jag säger, att jobba tillsammans med alla våra partners när det gäller till exempel batterier för att säkerställa att vi har avtal och säkerställer långsiktiga leveransavtal och så vidare. Tittar man på semiconductor specifikt som har varit problemet, så har vi har ett mycket tätare samarbete idag till exempel direkt med semiconductor tillverkarna snarare än att bara förlita oss på våra leverantörer alltså ofta är det så att semiconductor är en liksom del av en komponent vi köper från en annan leverantör. Så ni har klippt lite mellan händerna? Ja, delvis. Vi har ett närmare samarbete i varje fall med semiconductor-tillverkarna. Och det handlar ju om att långsiktiga relationer med våra leverantörer. Och sen på råmaterialsidan och så vidare, nu när priserna har kommit ner, så tittar vi också på olika former av säkringar och så vidare. Så det är en mängd olika åtgärder givetvis som vi jobbar med kontinuerligt. Men det är inte så att ni har ett lager av liksom råmaterial som ni har köpt in och har... Jag tror att inte i några jättestora volymer. Jag tror att under hela först covid och sen under den här kallade leverantörsstörningarna som var under 2022, så har väl alla, tror jag, det handlar om, vi hade en hög andel som vi kallar single source, alltså komponenter vi köper från bara en leverantör på en plats i världen. Den strategin förändras väl över tid, det vill säga att man kanske försöker vara lite mer motståndskraftig genom att inte bara ha lika många komponenter man bara köper från en leverantör. Och man kanske, det kan finnas en liksom viss lagerhållning som man kanske inte hade förut, men jag tror inte, det är inte så att över tid kommer inte problemet lösas genom att hålla stora lager, utan det handlar snarare om att om långsiktiga relationer med rätt leverantör. Här i Sverige har vi ju en metallutvinnare, Boliden, som är rätt stor. Ja. Har ni några direkta samarbeten med dem? Om vi pratar om att ni klippt lite mellan händer. Ja, vi har samarbete med många bolag. Jag kommenterar inte på specifika leverantörer. Okej. Men om vi inte kommenterar på några specifika, men om vi tar generellt. Vi har varit inne lite grann på det. Vi har många industriföretag här i Sverige som ni samarbetar med. Har inte ni på något sätt någon fördel av att ni är ett svenskt bolag ändå?
med nära till att kunna knyta kontakter till de svenska industriföretagen? Jo, alltså, det är klart att det finns ett samarbete mellan svenska industriföretag. Det kan vi ha en fördel av. Sen är det också så många, om man ser många av de komponenter och även råmaterial, om man pratar elektrifiering, som har varit kanske problemet både vad gäller priser och tillgång under i de senaste åren, är ju typiskt sett inte saker vi kan köpa i Sverige tyvärr. Men så att det är ju viktigt att vi har ett globalt nätverk av den typen av partnerskap givetvis. Men det är klart att det pågår olika former av diskussioner och samarbete mellan svenska bolag. Vi har varit inne på det lite kort, men det har varit många startups inom den här branschen, långt ifrån alla lönsamma. Mm. Många har försvunnit, kommer försvinna. Ni hoppas ju på att till exempel Polestar ska gå break-even 2026 vara. 2025 har 2025. De faktiskt in nu, ja, precis. Så har ni saknat det på Volvo lite grann, att det ska liksom försvinna? Var det jobbigt när det var så många startups och man liksom... Ja, de är där och konkurrerar och ska ta marknadsandelar, men ni vet ju att ja, men det där kommer inte att hålla. Men just där och då måste det vara jobbigt. Men jag tror att när det kommer, alltså det är ju, vi är ju en, bilindustrin är ju liksom i en transformation. Det är ju tydligt att vi går mot elektrifiering. Om man tittar globalt så växer ju antalet elbilar väldigt mycket som säljs varje år. Antalet icke-elbilar till och med minskar något. Så att det är där tillväxten finns. Då tycker jag det är naturligt att det kommer många nya spelare på den marknaden. En del kommer bli framgångsrika, en del kommer inte klara sig. Och jag tror att man får inte vara för kortsiktig, utan jag tror att för oss är det viktigt att vi gör det vi tror är rätt. Vi kommer med rätt produkter till marknaden och vi har en långsiktighet, vad vi vill, vilket bolag vi ska vara. Vid mitten av decenniet och sen vid slutet på decenniet så är jag helt säker på att vi kommer vara framgångsrika. Jag tror att om man tittar för mycket och förhåller sig för kortsiktigt till liksom ny konkurrens, då tror jag att det tror jag inte är bra. Däremot så är det klart att vi måste se till att vi har produkter som är både tekniskt och på alla andra sätt så bra, och vi måste utveckla en teknik så att vi kan vara kostnadseffektiva och tillhandahålla produkterna även på rätt prisnivåer och fortfarande vara lönsamma. Och det är det jag helt övertygad om att vi kommer göra. Men jag tror att det är det att man är tydlig med vad man vill ta bolaget, snarare än att försöka göra vad alla andra gör bara för att det kortsiktigt händer saker. Många har pratat om att vi är på väg in mot en lågkonjunktur. Och det vet jag att det inte är ni Volvo, men åtminstone Volvo Lastvagnar har ju liksom varit historiskt hypercykliska och har varit förberedda länge, och alla investerare har pratat om det och så vidare. Det har säkert pratats om lågkonjunktur hos er också, men vet inte om det är i samma grad. Hur förbereder ni er för en eventuell lågkonjunktur? Jo, men alltså det är klart att vi ser också den makroekonomiska liksom utvecklingen rent generellt. Vi ser, om vi tittar på var vi är just nu, så ser vi fortfarande en liksom, god efterfrågan. Vi har lyckats hålla uppe en bra liksom prisdisciplin och så vidare. Och det ser man ju både andra och tredje kvartalet att vi har ökat vår lönsamhet. Så vi går in i 2024 med en ganska bra fart, så att säga. Men vi tittar ju också på olika scenarier om det händer saker. Jag tror att det kommer ju, risken är ju lite olika på olika sätt i olika delar av världen. Jag tror att det kommer inte spela ut på exakt samma sätt i USA och Europa och alla länder i Europa och Kina och så vidare. Men vi jobbar ju med olika scenarier. Det är klart att vi går in i detta också, som man kommer ihåg, med en väldigt stark finansiell situation. Vi har en stark balansräkning, en jättestark likviditet och en just nu en förbättrad lönsamhet. Och sen handlar det om det skulle gå liksom makroekonomiskt och efterfrågemässigt sämre än vi ser idag eller än vi tror, så klart att då har vi ju åtgärder som vi kommer vidta. Det kan ju handla om hur man gör olika saker över tid, hur man prioriterar saker över tid och så vidare, hur man ställer om systemet om det behövs. Men jag tror det är viktigt att ha med sig att vi ser ju inte det just nu hos oss, utan för oss handlar det ju mer om att ha en beredskap, som du säger, och det är klart att vi har det. Nu har ju valutan med tillverkning här i Sverige säkert gynnat er med lönerna och så. Det måste väl lönas. Tillverka i svenska kronor och sälja i andra valutor. Det är både och, fast vi tillverkar väldigt, alltså den absolut största valutan vi har på kostnadssidan är euro, inte SEK. Det är många leverantörer vi handlar av i euro även i Sverige, så att
Tittar man på intäktssidan så har det varit väldigt lönsamt, eller vi har haft en stark medvind på valutan på intäkterna, framförallt drivet av dollar och delvis pund och en del andra valutor. Tittar man på kostnadssidan så har vi haft, euron är också rekorddyr, så tittar man de senaste kvartalen så är det nettovalutaeffekten är lite positiv, nästan noll. Just på grund av att vi har även på kostnadssidan negativa valutaeffekter. Så att det är inte så gynnsamt som man kan tro. Framförallt är det väl euron som på kostnadssidan motverkar en stor del av de positiva effekterna på intäktssidan. Och den sista frågan är en tittarfråga. Ja. Som undrar, vad kommer Sveriges roll bli för Volvo Cars framöver? Kommer det vara att vi fokuserar på forskning och utveckling här? Kommer det vara tillverkning? Kommer det vara båda? Ja, alltså vi är ett svenskt bolag. Vi noterade i Sverige. Vi har vårt arv från Göteborg. Vi har våran idag volymmässigt största fabrik i Göteborg. Vi har en ganska stor del av hela forskning och utvecklingen och produktutveckling och design och så vidare i Göteborg. Och vi är ett globalt bolag. Vi kommer verka globalt, men vi kommer absolut att ha en stor verksamhet kvar i Göteborg under överskådlig framtid. Men ni har ju en stor kinesisk tillverkare och kinesisk ägare. De måste väl ändå bestämma ifall hur ni ska göra i framtiden? Ja, vi är ett självständigt noterat bolag. Det är klart att vi har en huvudägare som äger ganska mycket av oss. Men vi har fått verka och får verka självständigt. Och vi har även produktion i Kina. Vi har tre fabriker i Kina. Vi har en fabrik i Belgien. Vi har en fabrik i USA. Och jag tror att alla har den. Det är även samsyn med våran ägare. Att det och i den även liksom geopolitiska osäkerhetsområden och valutor och annat. Du kan göra en lång lista. Så är det viktigt för oss att ha ett globalt produktionssystem. Och där är Göteborg en viktig del och även övriga fabriker vi har i världen, och det kommer vi fortsätta ha den strategin. Och med de orden så har vi faktiskt ingen tid kvar, för nu har ju tiden gått ut. Ja. Johan, stort tack för att du var med oss, och nästa vecka på Sparpodden så ska vi träffa VEF, alltså investmentbolaget mot fintech. Det får ni inte missa. Tack för oss. Återseende. Tack Johan. Tack så mycket.